Här kommer Thomas Kaminski! En applåd till er allihopa! Ja! Fan vad härligt, alltså, så ni har varit tillsammans 4 år men ni funderar på att göra slut, är det det? Inte du, men du, jag fattar, det är helt okej. Det är McDonalds-frissan han har, det hade jag också. Ja, jag håller med dig. Han bara, jag klipp, nej du ser ut som McDonalds-loggan tyvärr. Det är frisyr. Och var det Ogge, eller Oggy? Oggy? Vad gör Oggy då? Förutom du skulle starta någonting i Malmö? Mindfulness så var det relationstips liksom. Men var är Oggy ifrån? Alltså, nu tänker jag stereotypiskt att kolla på dig så tänker du är inte 100% svensk. Jag skulle inte säga att jag identifierar jaget som... Mannen, skriv en låt om den, säger man du så. Du måste förstå, du kommer till Malmö. Det är en liten annan vibe, okej? Okay? Jaget, det som är ditt är mitt också, förstår du? Det är ungefär så det funkar i Malmö. Är du från Malmö? Äntligen kan jag prata. Var kommer han ifrån? Vad fan är det där så? Nej men förlåt, vad heter du? Saniella. Var kommer Saniella ifrån? Rumänien och Bosnien. Bosnien, fan, det är en skön blandning. Då har du fått stryk, det fattar jag. Men var kommer du ifrån? På riktigt nu. Säg inte jaget och duet och så. Jorden! Alltså, jorden, säger han! Var kommer du ifrån? Man, vad tror du? Vad ser ut som? Jag heter Kaminski i efternamn, du får en gissning. Vad sa du, Kaminski? Kaminski. Kan någon gissa Kaminski, var det kommer ifrån? Vad sa du? Jag är en häxa, sa han det. Jag hörde, jag är en häxa. Det är en helt sjuka grej på gång i den här publiken. Men Oggy, okej, men du känns som en fredfull människa. Fredfull menar jag. Fredfull, jag fattar. Du är från Rumänien och Bosnien, du hittar rätt snubbe. Du behöver mindfulness efter din uppväxt. Jag kan tänka mig. Jag kan tänka mig, för du menar Bosnien och Rumänien. Har vi fler Balkan-människor här? Kan ni applådera från Balkan? Har vi någon från jorden? Nej men alltså Balkan, då tänker jag så, för du har växt upp, jag är polack, jag har också växt upp på det här konceptet. Jag vet inte om det heter på bosniska, på serbiska är det promaja. Kan stämma. Och på rumänska är det typ kurent eller något sånt här. Det betyder tvärdrag. Det har du vuxit upp med. Det betyder, för det är det vi öst är mest rädda för. Det är tvärdrag. Man öppnar ett fönster där, så typ dör massa öststater. Det är helt sjukt. I Serbien, om man öppnar ena, alltså i parlamenthuset, om man öppnar ett fönster där och ett fönster där, så är det räknat som terrorakt. Men det är sjukt. Så fort man öppnar min farmor, så fort man öppnar så... Det heter Pszechong på polska. Okej, ingen kan översätta detta. Jag ingen kan säga det heller. Men så fort man öppnar det fönstret där, hon bara, du kommer få njursten. Hur ska jag få njursten av vind? Och så fort man blir sjuk, hon bara, ja, har du varit ute när det har varit blåstigt? Eller hur? Eller du kommer att bli förkyld. Njursten, njursvikt, död, spärrbarnsdöd på Claesson, du vet. Det är helt orimligt, men man köper det, så jag fattar, du har haft en tuff uppväxt, så du har hittat helt rätt man. Men McDonalds, vad jobbar du med? McDonalds? Nej, det gör du inte. Okej, alltså, säg något för jag kommer att smälla honom snart. Så. Alltså, riktigt. Vad jobbar du med? Annars kommer jag fråga henne, för uppenbarligen har du fler högskolepoäng. Han har inget jobb. Att det är därför det börjar bli det, jag fattar. Jag fattar bara, hur ska du, alltså, snälla? Ja, då han bara... Han pluggar. Vad pluggar han till? Alltså, jag älskar att man får kommunicera med kvinnorna. Det är så, det är du som har byxorna i förhållandet. Jag fattar det, alltså. Du har inga byxor alls. Vad fan är dina byxor? Nej, han har byxor på sig. Ja. Men vad pluggar han till då? Detta är sjukt. Jag pallar inte snacka med honom längre. Jag fattar. Är det så här hemma så hade jag också lappat till honom. Men vi har en relationscoach här, liksom. Han har sagt att man slår inte. Det är helt fel skola. Han är från jorden tydligen. Jag vet vad fan. Vem är relationscoach? Jag vet inte var han kommer ifrån, men han ser ut liksom som han blir slumpmässigt utvald på flygplatsen.
Så jag misstänker att han har fått mycket stryk hemma. Och därför bara, nej, jag ska bli mindfulness och relationsspråk. Vad pluggar han till? Utvecklingsstudier. Vad gör du? Vill du åka ner till? Vad är det? Vad fan gör man? Det var då utvecklingsstudier. Vad är det? Vadå bra fungerar du som pluggar? Hur fan vad jag blir trött på sån här. Hör du? Varför kom du till Malmö? Det är bara sådana kötthuven. Alltså, men vet du vad det bästa du kommer ha mycket jobb? Det är alltså, där är ett problem. Och han fattar inte det. Han ser inte det. Han bara så, jag utvecklar studier. Vad är det? Jag kastar han. Sådana spel på sådana människor. Han glider upp på någon jävla intervju som McDonalds sedan. Kolla på hans CV. Fan pluggar du? Utvecklingsstudier. Mannen drar åt helvete. Vi anställer inte sådana som dig. Sådana som Åke, absolut. Men, fan. Vad jobbar du med? Jag ja? Är inom fastigheter. Inom fastigheter? Alltså du är liksom... Du är arbetslös, du är hemma. Vad sa du? Vad sa du? Lokaler. Lokaler. Okej, du gick från fastigheter till lokaler. Så, nej, alltså jag jobbar i ett rum. Jag jobbar i ett rum, har en dator, det är sjukt. Alltså. Inga fönster, tvärdag. Och du som sitter bakom Sten, var det va? Du som sitter bakom Sten, alltså jag har spanat in dig. För du ser ut som han är en goose i Top Gun. Alltså du liksom bred en sån liten mosh. Alltså Great Balls of Fire på det, eller? Är det så? Är det tjejen bredvid? Nej? Ja. Ja? Ja? Är det så? Nej? Är det på gång? Det är nytt. Det är nytt? Har han Great Balls on Fire, eller? Är det så? Han är ajt eller tajt? Han är tajt! Det man märker är en helt annan dynamik här. Det är fuck, mannen bestämmer hem. Han är tajt, jag känner det. Vad händer jag? Det är helt underbart ju. Jag måste dricka ett vatten alltså. Han är tajt. Mannen. Och han bara, ja, vad fan är det? Han var nöjd. Han var jävligt nöjd. Jag har en goose. Vad heter du? Vad sa du? Victor. Fan alltså, vad gör du i livet Victor? Du känns liksom som att du har grejer. Du känns bra. Jag vill ha dig som coach, inte som planeten här borta. Vad gör Victor? Livsmedelsbutik? Ja. Yeah. Ser du, det är så man svarar på en fucking fråga. Vilken livsmedelsbutik? Ica. Alltså du är så jävla kort, jag så älskar det. Va? Och vad gör du på Ica? Är det liksom... Försäljningschef på Ica. Okej, vad så du bara, jag ska ha de bananerna. Jag vill ha en pärl bananer. Jag vill ha dem igår. Annars så flyger jag med min F-22 Raptor och flyger på Stiga. Och jag har tajt anus har jag hört. I got you, motherfucker. Fan, men nej, tränar du mycket? Eller det är bara att lyfta skit på jobbet? Det är bananlårarna, jag fattar. Riktigt blatta jobb du har. Så... Jaha. Och det var på gång, det var nytt då. Vad heter nya tjejen? Helene. Och det bara, Helene heter jag. Det känns väldigt spirituell, Helene. Är det så? Nej, du är inte. Du är bara liksom krökar och knarkar. Hur träffades ni då? Hotellrum. Och sådär, mitt namn. Du bara, ja, jag gör det. Nej. Du var på tabu, du letar till, du letar. Det var liksom... Nej, men hur träffades ni, Helene? Tinder. Tinder? Ja, så det var swipe. Och sen så, vad skrev du? Vem skrev först? Ja, han bara, låtsas han bara, vad det då? Alla vet han inte att det var du med. Hade han någon bild med något lama på sin profil? Inga djur, inga bara Great Balls of Fire. Jag var såld. Du var såld, det hade jag också, jag är redan såld. Alltså det, fan alltså, jag älskar Top Gun. Jag har sett Top Gun Goose, ni vet. Mavericks sån wingman som dör. Så jag, när jag såg det blev jag ledsen, bara, shit, Goose har kommit tillbaka. Bara jag tänker liksom så hemska minnen. Men vad jobbar Helene med då? Tandläkare. Nice! Fan, du har hittat en bra. Ja, men det har du. Vad ska det vara? Nej, men jag vågar knappt le. Det är därför du har så fint le. Du tar hand om dina tänder och sånt. Det måste du göra. Var det så att du kollade hans tänder? Ja, du bara, ja, det gjorde.
Man får se om det är ekonomiskt liksom. Du, precis, du måste veta om det är värt det, helt rätt. Du borde också kollat för att, sådär, 4 år senare så är du i skiten och bara nej fan, jag borde kollat hans tänder. Det fanns tecken. Jävla knackare, vad heter din pojkvän? Isak. Det var inte skönt, nej. Det är inget man vill skrika där hemma. Så det är Isak. Alltså, man, Isak! Det kan man säga, men inte det andra. Du vet, det känns lite så, jag fattar. Jag håller med dig, jag hade också gjort slut med honom. Fan vad sjukt det kommer att vara så. Sen gör de slut så kommer Isak knacka på hos mig med sin McDonalds-pizza. Ska jag utveckla dig? Mannen, jag kastar dig! Fan ska du utveckla här? Kan man svara som en riktig blatte i Malmö? Ska du utveckla din mamma? Malmöitiskan är ganska lätt alltså. Nej men det var, jag var på Radisson och gjorde julbordsgig. Okej, okay? Så jag stod där och skämtade framför massa fulla jävla företagare. Sen jag skulle hem var klockan typ runt midnatt. Så går jag förbi receptionen på Radisson. Så ser jag en snubbe, han står så här vid receptionen med någon kvinna. Så frågar han i kassan, eller han i receptionen, vad kostar ett rum? Och receptionisten han bara 800 kronor av rummet. Tittar han på henne, han bara ja, det hoppar. Och sen går de därifrån, du vet. Så vänder han sig här, ursäkta, vad är handikappstyra? Åh fy fan alltså, snusk, snusk, uff. Ingen som har träffats på en handikappstyra? Nej, det är otippat. Nej, vad fan skulle man göra det för? Ja, fy fan. Men hur träffades ni då? Jag får prata med hjärnan i förhållandet. Romantisk historia. På något sätt tror jag inte på dig. För jag har träffat din kille. Så. Vi gick balen ihop. Alltså, vad pratar vi? Gymnasiet? Ja. Gymnasiet va? Oh my god. Så sitter där. Jag fattar. Okej, så hände det. Liksom var det mysigt första kvällen där på balen. När ni var tillsammans innan? Eller det var första gången? Nej, första gången. Var det du som bjudit henne? Yeah! Äntligen! Äntligen! Fy fan! Jag fattar. Det är inte lätt. Du sa ja och sen har det gått åt helvete i 4 år. Du vet ni vad mina vänner, ni har varit jättemysiga. Jag älskar att prata med er. Jag ofta så jag skriver en lapp så är det så här. Jag har inte sagt något av detta. Utan bara för att vi har varit så trevliga idag. Jag vill faktiskt tacka er allihopa. Framförallt att jag har träffat en utomjording. Oggi. Var är dina kackerlackor? Kommer du ihåg det programmet? Och jag kackerlackorna, det är en fransk program, det är där jag tänker på. Men vet ni vad, jag heter Thomas Kaminski, tack så hemskt mycket för att jag fick svara med. Puss!